Hej och välkomna till gäst hos Hagge. Nej, det är inte det, Swedag. Tja. Ni vet den här där uppe, där längst upp där. Det snurrade en liten autosaving-symbol ibland. Den är så jävla liten och jag missar den varenda jävla gång. Så jag vet inte, jag får spela in tills jag byter område eller tills jag lyckas se den. Men det ska jag liksom tajma med mitt gameplay också så att det inte blir fel. Det är det folk som säger att ja, men där är ju en sån där. Ja, men när man sitter inne i spelet och är helt inne på att inte bli ihjälskjuten, då tittar man liksom inte långt där uppe i hörnet och försöker se. Jag pekar ju utanför. Där. Det var någon som sa också att vad fan snusar du, Swedak? Du ser sitter och slickar runt läpparna hela tiden. Jag slickar mig runt läpparna, jag rättar till den. Och jag ska försöka att tänka på att inte göra det. Vad har hänt här? Jo, shit will hit the fan, tror jag. Jag vet inte vart jag ska. Okej, jag är på väg åt rätt håll. Nej. Det var nästan det. Jag vill ha crows. Så. Vi är nu slickar jag mig runt läpparna ändå. Va? Va? Vem? Var? Vad? Nej. Vem? Kom här, kom här. Där uppe, för helvete. Shut up! Jag kommer inte upp där. Nu jävlar. Kolla, Swedak på krigsstigen. Japp, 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 japp. Shut up. Så är väl alla. Pick up machine gun. Jag gjorde någonting med den, va? Men jag gillar denna. Jag får göra så här fast då. Kan inte du searcha dem och ge mig det som är bra istället, Elisabeth? Det är bara lik. Det kan du pela på. Det är inget farligt. De är döda ändå. Shotgun. Kan jag inte få hitta det jävla vapnet jag använder? Jag tycker om den. Carbine någonting. Vad ska vi? Var den? Jaha, vi ska dit. Vad är det då? Jag skiter den. Så skulle jag. Need money? Ja. F. That'll do. Många som har påpekat att jag tittar vad jag trycker så. Jag gjorde aldrig det förr, men eftersom mina fingrar de muteras, jag är reumatiker. Så blev det så, jag vet inte om jag har sagt det innan. Alltså att jag kan liksom inte sikta på samma ställen längre. Så att det blir lite fel. Jag träffar inte där jag vill träffa. Det var här vi var innan ju. Jävlar, var kom den ifrån? Så ni? Papperslappen, de bara spånade. Är det en hiss eller är han dörr? Kom in. Oh, hon är inne. Push the button. Push the button. Push the button. Push the button, push. Yo. Väldigt rörigt på min skit. Is something wrong? Nothing I can't fix. Väldigt rörigt på mitt skrivbord här då, ser jag. Jag sitter på en jävla trästol. Jag måste sitta så här när jag spelar in. Jag kan inte sitta i soffan som jag brukade göra innan. Så att jag har fått möblera om lite igen, flyttat allting ner till väggen lite grann. Take a look at the panel. Looks like a short. Okej, där. Men så nu är jag på jakt efter en datorstol igen. soffan är fortfarande här bakom mig, så att det beror på vad jag spelar. Men jag märker det, alltså jag kan inte spela in på min stora skärm. I hate these things. Jesus, just kill it. No, it'll sting me. Elizabeth. I have a better idea. Vad gjorde hon? What are you doing? Opening tear. Oh, shit. Is that? It's a tear. I used to open them all the time in my tower. What is a tear? It's like a window. A window to another world. Här, någonting. Most of the time their doll is dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. Oh, detta är det. Sometimes. Vår stad. Sometimes I see something amazing. Isn't it amazing? There. God. I don't suppose you've got an airship in there. I don't think so. But there is something.
Men det är denna staden. I'm trying. Close it. Jesus. I don't understand what I just saw back there. But it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed. But I could help. I can handle whatever comes along. Mm. Trust me. Have it your way, I suppose. Nu är det möjligt att ha varit en sån autosave igen, men som sagt, man är helt inne och tittar här i mitten på rutan, det som händer i spelet och inte uppe i hörnet. Där! Autosave! Fast jag har bara spelat in 5 minuter, så jag har ingen nytta av den. Fuck. Shotgun, nej. Jag vill ha denna. Jag tyckte om den. Fan är detta? To the sky, Comstock benches Comstock. Deep. Saw with holy prophecy. And Eden floating in the mist. Eden. Käften på det, jag kan inte lyssna. Här vill jag in. Vad är det? Jaha. Får inte skrämma så, Elisabeth. Oh, där är någonting. Oh, vad är de? Bucking Bronco. Oh! Vigor, it's time to get some magic powers. And we're going to... Shit. Hon bara står och tittar. Press to launch your enemies into the air. Ooh. Hold and release to create an eruptive trap. Ooh. Okej, så jag kan kasta runder med dem. Men det värsta är att det fungerar så jävla dåligt det här ju. Ja, det är samma som innan. De fungerar. Kan jag ta en till så jag får double the power. Men här nu blir en salt istället. Men jag vill in... här också salt ju. Fuck. Ja. Elisabeth. Elisabeth. Little birdie. There you go. Åh. Mm. Åh. Oh. Det var ju snabbt av henne. En liten quickie. Nej. Jävlar. Nej. Åh, oh, det var allt. Det uppskattar jag verkligen med det här spelet. Och det är att... Man hör... Oh, gear. Att man hör när det är fiender och inte fiender. Det är suveränt. New boots, kill to live. Mele. Bra. Equip. Fit as when Ryan... When revived, så hon kan hela mig. Jag tror jag bytte, jag vet inte. Skitsamma, nu åt jag en jävla banan. Här ligger en banan där också. Vad är det med de här bananerna överallt? Tänkte säga några jävla apor som styr stället med apor. Jag läste att apor är faktiskt inte så glada i bananer. Ska vi se att den här behöver 5. Japp. Precis som den andra. Så jävla typiskt. Kan jag inte hitta det heller. Kan inte ligga en jävla lockpick? Jag har inte fått öppna ett jävla kassaskåp. Fan också. Va? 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 Hon gör så söta små ljud ibland. Vart vill jag att vi ska gå? Vi ska gå ditåt. Jag har inte varit här. Jag måste alltså in och fan har hon slängt den för. Jag måste alltså in och kolla under. Ja, jag tycker också. Åh, lockpick! Kassaskåpet! Jag måste se vad här inne är först. En toalett. det var rätt kul faktiskt. Ja, det är över. Nej, jag vill inte ha en machine gun. Fan vad kul att de stod på toaletten och pissade. det tyckte jag var häftigt. Nu ska jag lockpicka mitt första kassaskåp. I kassaskåp jag hittar massa saker. Pling.
tror det var hissen. Fan vad rädd jag blev. Så, varsågod. Jag hoppas fan att det är värt det nu. Jag blir ledsen annars. Var är hon? Elisabeth. Ja. Du får ju säga till om jag står i vägen. Så att, varför gick du inte runt? Okej. Okay. 271 spänn. Det kändes... Oh, ja, F. Tack. Much obliged. Nästan 300 spänn. Det där var jävligt värt. Men vad fan, jag har ju alltid så satans ont om lockpicks. Ja, nej. Vi får väl gå vidare här. Oh, fucking fuckaloo-kadoo. Ah! Woo! Nej, vad fan, lever ni än? Det kändes inte så jävla lönt ju. Nej, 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 aj, för helvete. Då gör vi så här istället. Jag hör någonting röja sig in i helvete. Nej, vad fan? Headshot. Ladda, ladda, ladda. Nej. Headshot. Headshot. Åh, kunglig jag känner mig då. Hopp, var. Där. Var fan kom du ifrån? Ja men stå still när jag ska slå ihjäl dig. Var fan kom han uppifrån någonstans? Och den här gången vet jag att det är Elisabeth som springer i vattnet så jag blir inte rädd. Åh jävlar, här var... Vem? Vad? Vem? Vad? Får inte sån jäv... Vad? Nej. Wow! Fan! Grön! Spöa här nu, för helvete. Manuellt. Jävlar. Okej, en second thought. Satta med pengar han hade. Så. Jag måste kolla för att... Va? Nej. Skit i den. Eller jag har inte så jävla mycket skott. Men då måste jag ha... Den va? Mm. Lite pengar. Nu har jag ju fan nästan råd med någonting här. Det är sån jag använder nu. Ja. Satan vad det gick åt skott. Jag tar inte fullt säger jag. Jag tar nästan fullt ändå. Tack. Tackar. Tack så mycket. Oj jävlar vad har hänt här inne. Cotton candy hade han. Jag vet inte fan om vad fan har hänt här? Jag satt upp den med okej, okay, jag kommer inte lyssna på den pallan. There were contraband guns hidden in the fellow traveler. Didn't find them, but funny thing. We found some old uniforms under the floorboards from the war. Took guesses as to why they were there, but... Who's there? You're Slate, right? Sir? Put the guns down! Okay. Did you hear that, Comstock? That is the sound you have never heard. Come on, Cipher. Secret message from the Vox Populi. Well, you're the junior codebreaker. What's it say? Don't know. But there should be a codebook somewhere. Okej, okay, så jag letar efter en codebook. Can you find the cipher? Okej, okay. Fan vad häftigt. Det här är more to the game än vad jag trodde. Så jag letar efter den. Är den mina? Nej, det är toaletten som är borta. Vad jag letar efter det är alltså en bok. Kolla vad söta små curtains de har. Det var ingen i toaletten. Alltså de letar, eller jag letar efter en bok någonstans. Han hade inte den då.
Han hade pengar. Okej, okay, en kanon och sen visar han på... Ah, oh, vänta, kan det vara den då? Det får jag hålla koll efter. Åh, oh, lockpick, fan vad bra. Det känns som att de är lite svåra att hitta sådär, lockpicks. Så vi får leta efter det lite extra noggrant. Åh, oh, vad bra han tog upp alla. Åh, färgen blev konstig. Det var en bild av en kanon. Jag vet inte, jag vill se vad här uppe är. Eller vänta, det är inte hit jag ska, va? Nej, så att jag går i förväg. Okej, jag hör någon maskin av något slag. Det är någon jävla sån där rob... Där är kanonen! Och då ska jag fan kolla i den. Arcade games! Men då går inte att spela. Va? Var hon... Oh, lockpick! Ja, av en händelse så ställde hon sig bredvid det här. God makes all kinds of soldiers, but he only made one Cornelius Slate. Cornelius followed him up San Juan Hill through the legations in Peking, and as he put it, through hell the order was given. Okay. At today's muster, Slate asked me if I was Sergeant Monroe's daughter. I said, yes, sir, I am. Codebook. It's the codebook, all right. I hope the fool has wisdom enough to recognize tillbaka. His good fortune. Jag lyssnade på varandra alltså. Så ni märker så är jag lite mer inne i spelet än vanligt. Lite tystare än vad jag brukar vara. Varför är jag det? Det är en ganska så bra fråga. Om ni kommer på så är det bara att fråga. Vad fan kommer jag ner här igen? Här är någonting som låter här inne. Jag vet inte, får jag göra så här? Och sen... Hur långt bort kan jag komma? Oh, nej, det var den där jävla statyn. Fan, vad rädd jag blev. Den. Oh, vilken fart jag har. Varför har jag det? Då ska vi in på toaletten här nu. Så, och... Ja, läs nu. Va? Well, there must be more to this place than meets the eye. Tip the hat. Okay. To the vox. Jag är lite osäker på vad en vox är. Det är de här. Vending machine. Han har ingen hatt ens. Tip the hat. Tip. Det kan vara både välta och typ ge pengar. Tip the hat to the wall. Jag fattar ingenting. Nej. Ingenting. Jag fattar ingenting. Well, I suppose we could take those skylines above us. We just need to find a way to clear off that cargo first. Vilket cargo? Var pilen? Ja, men det var ju... För helvete, det var ju den jag tänkte dra i. Oh, hon har också en sån nu. Kan du inte hjälpa till att slakta folk? Mm. Gör du så, Elisabeth? Jag litar på dig. Så, då ska vi väl ut och åka. Frågan är vilket... Frågan är åt vilket håll höll jag på att säga, men den är blockerad där så att vi kan bara åka ditåt. Kommer det inte upp en sån här save-grej? Save-grej, det hade varit lagom. Perfekt lagom nu. Nej, ingen save-grej. Kör vi. Åh, jäklar, man kan göra andra saker också. C, reverse. Det kommer inte jag komma ihåg. Z, lock on target. Du kan... Tip the hat, är det han? Okej, okay, här kommer vi ju inte så jättelångt.
Var det någon som sa? Hej Elisabeth, kom var det? vi får väl ta oss vidare till något annat område. Vad fan är det hans hatt? Men här är ju liksom inget ställe vi kan... Skit i den då. Oh, jävla. Fick ju lite ont i pungen där. Var det inte meningen vi skulle hit? Gör du nära av mig nu? Oh, vad var det? Jag tycker det känns som att vi är rätt. Vad har de gjort med hennes boobies? Det är Jokern! Batman! Kom och rädda oss. Oj! Booker, sniper rifle. Okej, catch! Okej. Nej, fel knapp. Hur sniper jag? Hur siktar jag då? För att den är ju... mitten, musen, tjola, hoppsan sa... Jag vet, där. Looks like we found where your old friend Slade is. Just find that shock jar, I can get the hell out of here. Men alltså... Jag tror inte jag har så jävla mycket nytta av den där egentligen. Vad sa de? Att vi ska leta efter Slate, men... Hall of Horse. Okej, var är de? Vad är detta? Pengar, här. Stör mig inte nu, jag... Här är jag bakom skylten. Var är ni? Där. Hej! Hej, vad fan? Hur kunde du tåla det? Där! Tja! Nej, fan! Nu! Ge fan Elisabeth, hon är min fiancé nu. Jag vet inte var ni är! Jag har fel sån här, jag vill ha... Crows! Och där är en till här. Två! Ja, tar vi så här. Borde egentligen spara på skotten där. Och nu är det var... Jag spelar vidare lite till för att jag... Det borde ju komma någon jävla save point här. För jag behöver gå på toaletten. Det är spännande det här. Var den där jävla radion? Stäng av den. Förbannade jävla lustiga musik. Full hälft, det är rätt friskt i alla fall. Jag köper lite. Så. Jag brukar alltid hitta, så att jag tror det är väldigt bort... Åh, vänta, jag kan göra så här. Jag tycker det är väldigt bortkastade pengar, men... Så länge jag inte använder dem för att köpa salt så tror jag att det är rätt okej. Men jag vet fan om jag hade behövt... Vad fan är det här tip the hat från... Jag kommer inte ihåg vad det var jag skulle tippa hatten av bara. Jag vill hitta radion så jag kan stänga av den. Förbannade jävla skitmusik. Nej, Elisabeth, visa vägen tack. In här. Okej, det måste vara. Jag måste in här. Ja, nu vet ni. Då går vi in här. Och sen sparar vi. Ett väldigt spännande avsnitt. Jag hoppas det inte laggade. Jag hoppas det flöt på. Jag vet inte alls. Jag har inte kollat. Jag har varit helt inne och kollat på spelet bara. Så att jag inte sett hur det ser ut här. Men jag har inte uppmärksammat något lagg i alla fall. Åh, jävlar. Jag har inte märkt att det har laggat i alla fall, så att, men... Så får man inte säga, det är väldigt oartigt. Ni får ha det underbart! Tack så jättemycket för att ni kollar! Ni märker också, när jag har haft barnen en vecka som jag har haft nu. Nu ser ni väl detta klippet i mitten eller slutet av veckan, så att nu har jag ju varit barn för ett tag. Men det tar liksom någon dag innan jag kommer igång och kommer tillbaka. Man saknar barnen alltid. De är mitt liv. Sen kommer YouTube. Sen kommer strumpor. För jag har hål i mina strumpor.